Pettersson och 4 poäng till Jill Eriksson. Då har vi seniorerna i väg i alla fall. Herr seniorerna, och det är talangstart på Daniel Johansson. Och nu hinner övrig personal upp här. En stund i alla fall. Framförallt får Jens Svensson nära där. Man tappar lite påslag ut för backen, så nu får han hämta hem detta igen. Daniel